kyrkan nere i centrum här, och det är ju inga högtalare, inga mikrofoner, och ändå är det väldigt fylligt ljud. Men då man pratar om efterklang liksom, att rummet förstärker det som sägs eller som i det här fallet spelas och sjungs. Och nu ska jag ta med er till ett av Sveriges bästa ekoställen. Vi ska försöka smita in på ett ställe där man egentligen inte får vara. Hallå! 1, 2. Du är där. Lasse! Nu är vi på ett ställe som är väldigt speciellt, för här studsar ljudet många gånger. Och det är inte direkt någon efterklang, men det är ju ett enormt eko. Jag ska visa lite nu genom en handklapp här. Eller också kan man säga häpp! Ganska häftigt, va? Men här är det väldigt speciellt eftersom den här formen som vi ser här är rund, och då studsar ju ekot flera gånger. Men som det är när det studsar i ett berg, så kommer det ju oftast bara ett svar. Ja, när vi provade det här nu med efterklang och eko, då var vi ju i kyrkan och vi var ju på det hemliga stället där man inte får vara. Men alla de här effekterna kan man ju göra konstgjort då, här på mitt mixerbord. Och nu ska vi demonstrera först då efterklang. Det här är efterklang, och då har jag ett reverb som heter Small Room. Och då har vi eko. Förstår ni skillnaden? Ja, till skillnad mot förra stället vi var på, så är det ju mycket mer dämpat ljud här inne. Det är ju våra tysta gårdshus då. Och det beror ju på att vi har väldigt mycket textilier här inne och lite växter och så. Det dämpar ju ljudet. Ja, det här med eko efterklang, det är inte så lätt. Men det spelar ingen större roll, för att det är ungefär samma sak, fast lite annorlunda. Jag hoppas att ni har förstått vad jag menar i alla fall. Ja, då ses vi i ett annat ämne snart igen från Lindström Education.